Hej alla barn! Hej alla barn! God morgon alla barn! Mitt namn är Arian och välkomna tillbaka till YouTube igen! Det är nämligen så att häromdagen så hittade en sjukt rolig och konstig YouTuber. Det är nämligen så att jag hittade en person som heter Johan Björk. Han är så himla rolig och skön, så jag tycker alla, allihopa gå in och prenumerera på honom. Länk i beskrivningen, eller om du är för lat så kan du bara trycka i ett här uppe, så du går direkt till hans kanal. Om den här videon når 100 likes, då kommer jag komma tillbaka med fler sådana här videos där jag reagerar på folk eller ger shoutouts och sånt där. Så alla lämnar like på den här videon, 100 likes, så kommer jag komma tillbaka med ny sån här video. Men nu hoppar vi in i videon. Som ni ser är vi inne på Johan Björk nu på YouTube. Och som ni ser så, om man kollar här, så är Lennart Blad är med här, Arian Radin. Fett nice helt enkelt. Och ja, jag är såklart en trogen subscriber, så jag tycker alla går in och subbar, länk i beskrivningen. Men ja, han lägger upp en video varje vecka, tror jag han gör faktiskt. Och ja, han är ganska, alltså hans innehåll är inte som de flesta helt enkelt. Han kan bara prata om helt random saker, till exempel ja, typ belysning med koltrådslampor, eller det mjölka getter på Trollebogård. Nu ska vi gå in och kolla på lite av hans videos. En video som jag tycker är ganska rolig, blomkålsoppa, och den är så himla nice. Så ja, han ligger fullscreen, så kör vi på 1, 2, 3, action! Och nu kommer jag bara låta det där koka upp, och kanske koka 25 minuter eller vad jag tycker blir lagom. Och så hittar jag några svettiga champinjoner i en påse. Jag hittar svettiga championer i en påse. Alltså, det här är så himla nice. Alltså, jag hittar svettiga championer i en påse. Alltså, det här borde bli en meme. Svettiga championer. Vi fortsätter helt enkelt. Som jag tänkte steka upp i stekpannan och garnera soppan med sen. Nu har jag stekt championerna och lagt upp dem på ett fat. Och så är det dags att börja mixa soppan. Ja, som ni ser så var det här en liten svettiga championer del av den här videon. Blomkålsoppa heter den. Jag kan också länka det i beskrivningen om ni svänger på alla. Den är sjukt nice, och det roliga är det här med svettiga championer. Och vi har en annan video här. Smör på hårt. Ser ni, det är bara konstiga rubriker, och det är det som gör så att det blir så här roligt att kolla på. Det är så här ganska spontant, kan jag säga typ. Nu kör vi. God morgon, idag är det söndag. Igår så drack jag en sån här fin hälsodryck som min fru brukar koka ihop. Och idag tänkte jag att ni skulle få se när jag avnjuter denna fina anrättade dryck. Ja, som ni märker så kommer Johan Björk dricka en hälsosam dryck. Så vi ska se vad han dricker helt enkelt. Vi kör! Skål! Det där märktes inte... Oj, vänta. Det där såg inte gott ut, eller vad var det gott, eller va? Eller var det prank, eller var det prank, var det prank? Vi ska se om det var prank, vi kör. Alltså, jag förstår ingenting, alltså. Först säger han att det är jättehälsosamma drycker och sånt. Och sen gör han jätteäckliga miner. Och sen säger han att hans fru gör jättegoda smooth. Alltså det är bara helt random, men vi kör. Oj. Johan, jag tror faktiskt att du spillde lite här. Nej, men vi känner inte samma. Gott. Alltså, allt är så himla roligt. Bara kolla på den här minen. Den är så himla nice. Jag måste ta en screenshot på. Ja, vi måste ta en screenshot på den här. Vi tar en screenshot. Oj, hur gjorde man igen? Ja, vi ska... Den här bilden måste man ta en screenshot på. Så det där blev en screenshot såklart. Men ja, det där var den där avnjutning av smoothies, avnjutning av lite drickor. Alltså det där var bara så himla nice. Helt enkelt, alla går in och subbar helt enkelt. Så jag säger att alla ska subba, för det är så himla roligt att kolla på. Mjölkar jätter på Trollebogård. Alltså det här, en annan sak han är bra på, det är redigera faktiskt. Ni kanske inte tror mig, men vi ska kolla. Är det bara jag, men jag tycker Johan Björk och Lennart Blad ska göra en collab. Alla går in på hans kanal och skriver, gör en collab med Lennart Blad. God morgon alla barn. Hur är
annan rolig sak, det är att han alltid säger god morgon alla barn. Det var därför jag sa det intro, för han brukar alltid säga god morgon alla barn. Men vi ska fortsätta, vi kollar, vi får se vad den här legenden erbjuder. Nu är vi på väg till Trollebo slott nere i Småland. Hon smin, alltså det är så himla nice. Oj, oj. Jag har precis passerat Kolmården och jag dricker en jalla. Det är jogg, inte jalla. Så vad sa du? Vänta, vi backar en gång till. Vi ska se vad han sa. En jalla. Jogg, inte jalla. En gång till. Nu ska jag repris på det där. En jalla. Om den här videon har 100 likes så kommer jag komma tillbaka med flera såna här videos där jag till exempel kollar på era kanaler eller reagerar på massa saker och sånt. Så alla lämnar like på den här videon. Men ja, 100 likes så kommer jag komma tillbaka med ny personliga shoutoutar. Men det var allt, så himla bra, glöm inte följa mig här på Snapchat, för jag skulle bli jätteglad, för jag är jätteaktiv där. Men det var allt, så himla bra. Dab!